Direkt efter matchen mot Halmstad, Thomas Kempe, 4 minuter och det sa bara pang, pang, pang. Och vad säger du om detta? Ja, vi var ju, eller ja, startade ju upp matchen på ett bra sätt och den dog ju inte direkt, men den kändes som att jag hade grepp på den direkt. Det var ju bra. Nyförvärv som gjorde premiär idag i Karlskrona Hockey. Kan du berätta om Kenny Källström? Vem är denna person, höll jag på att säga, men hur har ni haft kontakt? Ja, han står ju jämte sig, bättre han får berätta om sig själv efter det här då, va? Men jag har ju haft han i Leksand och jag visste ungefär vad vi skulle få. En bra tvåvägsspelare och spelar stabilt och är tydlig i spelet. Just tydligheten här, kan jag säga så här, hjärtligt och välkommen till Karlskrona. Tydligheten som Thomas säger så här, du tog för det ordentligt tyckte vi på i matchen. Hur tycker du själv att den utvecklade sig i ditt eget spel i matchen? Ja, jag gick ju in med inställningen att försöka göra ett stabilt jobb bakåt först och främst då, och det tycker jag gjorde bra. Jag försökte hänga mig upp när det fanns tillfälle också, men ja, jag tyckte det var stabilt. Vad är dina första intryck här nu från Karlskrona och Karlskrona-publiken och så vidare? Jag tycker det är en jätteproffsig förening rätt igenom och ja, det är bara positivt hittills och det kommer det vara i fortsättningen också. Det var kul med mycket publik också, även fast det inte var så mycket som det brukar vara kanske, men det var jättekul att spela. Jag tänkte på det, Thomas, här nu får vi säga grattis till Allettan också, glömde vi säga här inledningsvis, men vad säger vi här nu? Vad säger vi här nu framöver när det gäller Allettan och så vidare? Ja, Allettan börjar ju inte än riktigt, utan det är 4 matcher kvar i grundserien här så att säga, och mycket viktiga träningar däremellan, så att det är full fart som gäller. Nu på söndag så har vi Nybro borta, och vad säger vi om denna matchen? Ja, jag har inte funderat på den än så mycket då, utan vi åker dit för att ta 3 poäng naturligtvis, men nu ska vi träna torsdag, fredag, lördag först. Då säger vi lycka till på söndag. Tackar.